Vad sa du att du gjorde för något? Tar försiktigt och delikat och öppnar upp kaffebryggarens inre. Jag ska plocka fram ett instrument. Inga störande ljud nu. Den här är större än ett vanligt kaffe. Det betyder det är lite klumpigt instrument. Det kräver en stadig hand här. Det kan motsvara kanske två vanliga kaffe. Kanske. Jag gör inga störande ljud. Jag håller på att förlora honom. Vem? Kaffet. Jaha, hur mycket kaffe ska vi ha då? Varsin kopp kanske? Va? Varsin kopp kanske? Som vanligt, som vi brukar göra. Då ska det kanske räcka sådär. Mätt är väldigt noggrant här. Slutskedet här. Vi ser. Fyller på med de livsviktiga vätskorna. Och försluter vi patienten. Och jag håller på att trycka lite tidigt där. Är vi redo? Ja. Ett, två, tre. En på nu. Resten av proceduren är topphemlig. Stäng av den där. Jag varnar dig. Jag kommer att pussa dig. På magen. Ah!